just nu hänger jag med Anders. Ja. Och så är det en punkt därefter. Alltså det är det jag gör. Och när det här är över så tar vårt så kallade liksom äktenskap slut. Och så är vi hoppas att vi är goda vänner. Men vi lever ju så himla tätt på varandra. Vi äter och tränar och äter och tränar. Jag till och med börjat bajsa tillsammans. Alltså nej, inte tillsammans, men samtidigt blir vi alltid bajsnödiga nu. Kitty. Först fattar du? Då får du. Hur funkar det? Nej, men jag säger såhär, och så säger jag, jag måste få tåra, och sen, jag med, och så blir det så varje gång. Även kissa. Ja. Vill inte du prata om det? Nej. Men jag menar att det blir så när man liksom, när man hänger hela tiden. Lite som när tjejer får män samtidigt, som typ såhär, bor i toppmodellhuset ihop och så. Hur mår du? Jag mår bra, för mitt mål är att bli fitty istället för kitty, för att jag kan lika väl ta tillfället i akt och bli liksom fitt. Så att det börjar komma. Jag känner det, träningsvärk och sånt. Mår jättebra.